framsteg du har. Ja, då skulle du ha sett mig för några kilo sen. Du, vilka exempellösa framgångar. Både som spelare och tränare, både i Djurgården och IFK Göteborg. Och ett bra material att bygga vidare. Ja, det har vi. Framtiden är ljus. Jag är glad att vara här och vara med om det här och bygga upp någonting. Det kanske kommer lite tidigt SM-guldet, men jag hoppas ingen göteborgare är ledsen för det, utan snarare